Håller du i handbromsen? Vad säger du? Det blir Saab idag. Håller du i handbromsen? Tackar. Start till vänster 4 och höger 2 plus över krön. Det blir annorlunda starta 2 i 3. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör. Då är det alltså start till vänster 4 och höger 2 plus över krön. Och den går till höger 5 till varning, vänster 3 plus över krön. Då är alltså vänster 3 plus över krön. Smalt och höger 3 minus. Vänster 6 över krön. Höger 5 och vänster 4. Och höger 4 över krön. 80 vänster 5 minus. Till vänster 5 minus över krön. 50 höger 3 dubbelvarning. Till vänster 2 minus. Nyper mellan räcken. Omgående öppen höger 1. Vänster 5 över krön nyper något till höger 4 minus, till höger 5, till vänster 3 plus lång. 30 höger 2. 30 höger 2. Vänster 3 plus har du där och höger 2 60, vänster 5 minus. 200. Höger 5 minus får du där framme. Till höger 5 minus här framme och den går till vänster 5 minus halvlång som nyper. Och höger 4 plus, vänster 5 till höger 5 minus till vänster 4 minus som nyper 2. Trångt. Höger 2 här, halvlång. 80 vänster 3 minus, höger 4 plus. Och vänster 2 plus, trångt nyper något och kort höger 2. 50. Höger 5 och vänster 4 över krön ner till varning höger 2 smal. Alltså ner till höger 2 smal. Vänster 3 30 till höger 3 minus. Till höger 4 plus, easy trångt och vänster 2 minus här. Öppnar och asfalt. Och nyper 4 minus förbi vägskäl till höger 2. Då så höger 2 här nere. 40 öppen höger 1 i vägskäl. Trångt. 120. Vänster 3 nyper över krön. Och det är trångt och den går ner till höger 3 som nyper. Vänster 5, 80. Vänster 5 minus, trångt omgående, höger 4 i vägskäl, grus. Vänster 5 över lyft, 120. Vänster 6 till höger 6 över lyft, krön till vänster 6. Höger 4 plus där nere. Varning sten inne, nyper något. Krön 50, vänster 5 över krön 40. Varning kort, höger 3 plus i vägskäl. Bro 120, krön till vänster 5. 120. Vänster 4 över krön nyper. Och den går till litet krön. 100 över krön. Höger 5. 60. Höger 4. Till krön i höger 5 minus. 60. Höger 6 över krön förbi vägskäl. 120. Vänster 5 lång över krön. 120. Höger 4 plus där framme. 100. Vänster 5, 60. Höger 5 över krön, 50 och vänster 4, 40. Höger 4 plus förbi vägskäl, sten inner halvlång, 60. Höger 4 plus upp till vänster 5. Lång nyper något över lyft, ner 100. Höger 4 plus, krön 30, varning vänster 4 minus. Och i höger 4. Vänster 5 över krön 50, vänster 5 över krön 60, höger 3 minus, dubbelvarning 50, kort öppen höger 1. Trångt och bro 80, lyft till vänster 3 plus som nyper över krön 50, höger 3
över krön halvlång, 150 över krön. Dubbelvarning, vänster 6, 80 och kort höger 1 över bro trångt. Alltså kort höger 1 över bro trångt. Och så vänster 2, 50, höger 3 minus och mål. Och vänster 5 här, där är vi mål. Jävlar vad hållande är bak. Helvete vad hållt och...